som är Håkan. År 2013 så fick jag i uppdrag att föreläsa om lärjungaskap. Det var ett kärt ämne på 1970-talet, men för all del även i våra dagar. Hur som helst så bestämde jag mig för att tränga lite djupare i ämnet. Då upptäckte jag någonting som jag var helt oförberedd på. Jag upptäckte nämligen att begreppet lärjungaskap inte är ett bibliskt begrepp. Och nu ska jag förklara vad som är skillnaden mellan att vara en lärjunge och att vara en kristen. Vi börjar med lärjunge. Själva ordet lärjunge heter på grekiska mathetes. Vi talar då om 2-3 tusen år innan Kristus, det vill säga långt innan Bibeln ens var påtänkt. Så långt tillbaka så var en mathetes, en lärjunge, en människa som framförallt studerade stjärnorna och månen. De försökte räkna ut hur universum fungerade och hur universum skulle kunna påverka oss. Själva ordet mathetes, det ger oss ordet matematik. Något senare, låt säga vid tiden för Abraham, så skedde en förskjutning på det sättet att vem som ville kunde välja sig en lärare, en vis man som man skulle lära av och följa efter. Det fanns ju ingen skolgång i vår mening, men unga män förväntades välja ut en lärare till sig. Vi kan sammanfatta det i 4 punkter. Har de här. Lärjungen valde sin läromästare. Lärjungen gjorde läromästarens lära och liv till sin egen norm, vandrade tillsammans med läraren 24 timmar om dygnet under lång tid, förmodligen flera år. Och blir sedan fullärd, det vill säga för det tredje blir sin egen läromästare. Och då har man kommit till det skedet att man ska lämna sin läromästare och bli sin egen. Och som sin egen läromästare ska man förvalta, lära och liv noggrant. Precis så som man har tagit emot det. Inte lägga till och inte dra ifrån. När vi kommer till skriften, alltså Gamla testamentet, så letar jag efter ordet lärjunge och hittade till en början inte alls. Men det finns 3 stycken bibelställen som använder ordet lärjunge. Sen finns det några andra bibelställen som talar om profetlärjungar och på ett ställe i Jesaja om att lyssna på lärjungasätt. Men faktum kvarstår att det är ett ord som kommer tidigare, långt tidigare, finns långt tidigare i historien och som så att säga smyger sig in i Gamla testamentet. Det har väldigt lite att göra med kristen tro. När vi sen kommer till Matteus, Markus, Lukas och Johannes så används ordet lärjunge ganska flitigt. Det finns en förklaring till det. Nämligen att människor valde att gå till Jesus och lyssna till honom. Man valde att följa honom. Man ville följa honom. Men Jesus gjorde det nästan omöjligt för människor att följa honom. Han kunde säga till dem som ville följa honom att de inte har tid att gå på sin egen fars begravning. Har de satt plogen till handen så fick de inte släppa den eller vända sig om. De har ingenstans att sova om de ska följa honom. Var dag ska man bära sitt kors. Han talar till och med om att mista sitt liv. Det verkar som att Jesus inte vill ha lärjungar. Det tog också lång tid innan, låt säga då, lärjungarna, de 12 skulle jag hellre kalla för blivande apostlarna, förstod vad det handlade om. För när de 12 hade vandrat med Jesus under ett par års tid, då gick det plötsligt upp för dem. Det är inte vi som har utvalt honom. Det är han som har utvalt oss. Här händer alltså något dramatiskt.
Och Jesus säger det också i Johannes evangeliet kapitel 15, vers 16. Ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er och bestämt er till att gå ut och bära frukt, och er frukt ska bestå. För att göra en lång historia kort. Ingen utav oss kunde ta bort vår egen skuld. Ingen av oss har kunnat förklara sig själv för rättfärdig eller helig. Du kan inte föda dig själv på nytt. Det är bara Gud som kan göra dig till en kristen. Du kan försöka vara en god lärjunge, men en dag så inser du sannolikt att du är en dålig lärjunge. Och då har stunden kommit och du behöver låta Herren ta hand om ditt liv. Det vill säga, du mister ditt liv och du får hans. Han har kallat dig och utvalt dig att vara en kristen. Aposteln Paulus är ju den som har skrivit de flesta av breven i Nya testamentet. Han har skrivit inte mindre än 13 brev. Och hör och häpna, han använder aldrig ordet lärjunge. Du hittar inte det i hans brev. För när Paulus ska tala om oss kristna så använder han helt andra ord. Han talar om de kallade och utvalda, om de älskade, om de heliga, om rättfärdiga, om nya skapelser, bara för att det ger dig några exempel. Det finns idag många kristna som kallar sig själva för lärjungar. Och tyvärr så leder det ofta till att man måste sätta betyg på sig själv. Är jag en bra lärjunge? Är jag en dålig lärjunge? Ska jag aldrig bli bättre? Och man jämför sig med varandra och fastnar i den där självbilden. Jag menar att det är tragiskt och det är onödigt. Men, säger du, sa inte Jesus att vi skulle gå ut och göra alla folk till lärjungar? Jo, precis vad han sa. Och det kan vi göra. Vi kan göra lärjungar, vi kan fostra våra barn. Vi kan hjälpa andra att börja läsa Bibeln. Vi kan knäppa våra händer och visa hur man gör när man ber. Kanske gå till kyrkan eller på annat sätt uppmuntra ett sökande. Men vi kan aldrig göra någon till kristen. Och tack och lov att Jesus aldrig sa gå ut och göra alla folk till kristna. För det är ett omöjligt uppdrag. Det kan bara Gud själv göra. Om jag får vända på de där 4 punkterna som vi hade tidigare, så skulle jag vilja säga att Jesus är den som kallar och utväljer oss. Han är den som förmedlar sin lära och sitt liv till oss. Han är den som är vår läromästare som vi aldrig överger. Vi tar emot evangeliet och vi förvaltar det noggrant. Det finns sånt som bara Herren själv kan göra i ditt och mitt liv. Han föder oss på nytt, han ger oss en livsuppgift, han ger oss uppdrag. Och i nästa avsnitt skulle jag vilja säga någonting mer om hur det där går till i praktiken. Då handlar det om påskens händelser. Välkommen åter!